Man kuperar, som man kallar det för, man kuperar svansar på grisar för att undvika svansbitning. Och svansbitning får man just därför att djuren inte har tillräckligt med tillgång till resurser och saknar då strömedel att böka i. Och då klipper man av svansen på den nyfödda grisen. Svansen blir utav det extra känslig. Det är ungefär som en amputerad hand. Man blir väldigt känslig i den här stumpen. Och därför så håller grisen undan sin svans från sina kompisar som annars skulle bita på den. I ren frustration av att inte ha någonting annat att göra. Ja, det är ju väldigt ofta som en kompensation för dåliga djurmiljöer. Det kan ju också vara som ett resultat av smittor som sprids. Men många gånger så är det ju så att djuren hålls i miljöer som inte är anpassade för deras biologiska förutsättningar. Och då kan sjukdomar uppstå som en följd av detta. Och då använder man antibiotika för att hantera detta. Ja, det gör det. Alltså, det är både en direkt och en indirekt. Därför att det är ju så att när man klipper av svansen på grisen så blir det en infektionsport. Så att man kan ju råka ut för ledinflammationer eller annat som en följd av detta. Så det är en direkt koppling. Sen är det en indirekt koppling i och med att djuren då hålls i miljöer som är betydligt mer stressande för dem. Och då får de ett sänkt immunförsvar. Och grisar hålls ju i allmänhet rätt tätt, så att det är ett relativt högt infektionstryck som de ska stå emot. Då, va? Men om deras immunförsvar då försvagas, ja, då blir de sjuka och då måste man använda antibiotika för att hantera det. I Sverige så har vi ju ett regelverk som är väldigt strängt i de här avseendena, som ger djuren tillräckligt med resurser och också tillgång till strö. Och det finns även sådana regelverk i EU, men de efterlevs inte på samma sätt. Jag menar att man inte alls lever upp till de direktiv som EU har för djurhållning i allmänhet och inte minst just när det gäller grishållningen. Utan där är det, som jag anser, ett systematiskt brott mot EUs regelverk. Och det här har ju kommissionens eget organ för inspektioner sett vid sina inspektioner av djurhållning och anfört klagomål på. Och kommissionen själv är väldigt väl medveten om att det här inte följs, de regelverk som finns. Ja, jag tror att det är viktigt att handeln förhåller sig till EUs regelverk, att man blir medveten om vad det är som gäller och att man efterfrågar varor där primärproduktionen och djurhållningen har följt de regelverk som finns. Alltså hela EU och en fri handel bygger ju på att man har gemensamma regelverk och att alla följer dem. Annars får vi en orättvis konkurrens. Och hela idén med EU handlar ju om en fri handel på lika villkor, så att säga. Och nu har vi inte detta. Därför att det sker systematiska brott mot EUs regelverk. Så att här måste handeln sätta tryck på gemensamt, i en gemensam aktion. Konsumenten berörs ju egentligen på två sätt. Dels i den mån konsumenten får reda på hur djurhållningen har sett ut, så tror jag att de allra flesta konsumenter skulle reagera väldigt negativt och därmed kanske få lite dåligt samvete när man äter. Men sen berörs ju konsumenten också på det sättet att med en ökad antibiotikaanvändning så får vi en ökad resistensproblematik. Och den resistensen kan ju föras över till bakterier som finns på människor och det betyder att vi inte kan behandla oss själva när vi blir sjuka på samma sätt. Så att konsumenten berörs på olika sätt, men på väldigt viktiga sätt. Först och främst registrering av användningen av antibiotika så att vi får en ordentlig koll på hur antibiotika används. Och med det också att antibiotika bara hanteras av veterinär. Det är det första. Sen så skulle jag naturligtvis önska mig att man över en natt då lever upp till alla EUs regelverk.
Det skulle vara det andra jag önskar. Och det tredje jag skulle önska, det är att vi reviderar våra läroplaner i skolorna så att våra nya samhällsmedborgare som växer upp får en helt annan kunskap om de förhållanden under vilka vår mat produceras, hur de förhållandena ser ut. För att det här är ganska komplexa saker, men det är inte värre än att man genom sin skolgång kan lära sig det här och förstå det här.